Jag tror att de allra flesta människor som har bostadslån känner av räntehöjningarna redan nu. Man har lyssnat på Riksbanken som säger att räntehöjningarna kommer att fortsätta framöver. Så det är viktigt att se om sin ekonomi så man har marginaler så man klarar sina bostadslån. Men det blir tuffare tider framöver. För Rysslands krig mot Ukraina har drivit upp inflationen i hela världen och det gör nu att också räntorna ökar runt om i världen.